Hej samma sak, välkommen till en ny informationsvideo. I den videon vill jag bara säga att jag har skojat till Dreamhack Winter. Och jag ska dit från första början till slut. Det vill säga, det håller på i 3 dagar, det börjar den 24 november. Och det slutar den 27. Så jag kommer komma dit 24 november. Jag vet inte riktigt vilken tid. Men jag har en stream som kommer starta vid 21.00. Den 24. Vilket är på torsdagen. Sen ska man ju livestreama lite varenda dag. Fast inte hela tiden. Men så ofta jag kan, för jag vill gärna gå runt lite och titta också på allt som händer. Och i länken i beskrivningen så kommer ni hitta livestreamen. Fast den är inte börjat än, det är bara en liten nedräkning än så länge. Men ändå, det är där livestreamen kommer sändas. Så ni kan gå in där vid 24 november klockan 21.00 så kommer det bara sändas. Sändas live. Och ja, det, vad kan jag säga liksom. För er som ska till Dreamhack kan jag också säga var jag ska sitta. Och sitta i D-hallen. På rad 53 plats 64. Får jag säga så. Så där kommer jag sitta. Tack för att ni kollade. Hoppas att vi syns på både Dreamhack och streamen så. Hej då!